Ja, då står jag här med Åkers senaste tillskott och Viktor Hertzberg. Det var det seger i din andra match och du bidrog bra framåt med tre assist. Hur tyckte du att det kändes? Ja, det kändes bra. Vår line kom igång idag och fick in pucken. Hade ju lägen sist, men det var lite sämre då, var minus två. Det kanske inte var så bra. Så att, det var skönt att få gå plus tre som femma idag och det var skönt att hela laget gjorde en bra match faktiskt. Ja, det var inte så rolig match kanske att starta med, men kanske undrar vad du hade hamnat i för gäng. Men... Ja, det var ju lite så. Första bytet där släppte in i mål, det var inte så jävla kul. Men det blir ju samma idag, fast idag ryckte vi upp oss lite mer. Så att... Ja, och då hade... Hur tycker du att det funkar att spela med bröderna Perssons då? Nej, jag tycker faktiskt att det funkar riktigt bra. Och som idag släppte det, så det var ju skönt. Så att vi kan ju bara jobba på nu. Så att... Om du... Prata lite mer om dig själv. Vart, för de som inte känner till det, vad har du spelat tidigare och så? Nej, jag har ju spelat borta i Kanada i två år, juniorhockey och så. Var uppe i Timrå och försökte ta en plats där, men jag fick nobben av Pelle Jonsson, så stack över tillbaka. Men sen så, jag spelade 17 matcher 2011 på grund av hjärnskakning, så att det är skönt att vara tillbaka på isen nu, måste jag säga. Ja, och det blir ett riktigt race här nu i Allettan för att ta den här playoffplatsen. Har du spelat i Division 1 förut eller har du spelat i Sverige? Nej, jag spelade Division 2 med Munkfors när jag var 13-14. Vi gick faktiskt upp i ettan då, men sen så lämnade jag och började spela hockey från de där juniorerna där. Så att jag har aldrig spelat i Division 1. Nej. Och hur skiljer sig spelet borta i Kanada mot det här då? Liten is förstås. Ja, det är liten is och det smäller ju hela tiden. Och det... Här viker de undan lite mer som tur är, men idag var det någon... Konstig snubbe i det här slaget med getskägg som gav sig på mig, men det är så ibland. Ja, det var rätt så snäll match innan dess. Det var knappt inga utvisningar och sen hette det till bakom målet där. Ja, domaren tog ingenting idag förutom det slagsmålet. Han fick inte ens matchstraff när han kastade handskarna. Så att... Nej, jag sa det också när jag kommenterade. Han hade inga handskar och du hade handskarna kvar varför, men det var två var bara. Ja, precis. Men det är så. Ja, men vi syns hemma i Åker och på söndag för att hoppas på tre nya poäng. Det gör vi. Tack.